Jag är väldigt glad att vara Ulla Andersson här från finansutskottet i riksdagen som har jobbat fram här ett förslag eller rapport på hur våra banker ska se ut. Jag känner igen många studenter här och vi har ju pratat om banker och banksystem och varför de finns och om de gör någon nytta. Framförallt så är det väl vad vi har sett i senaste tiden att man verkar ha tagit på sig väldigt mycket risker. Det är väl den ena biten. Ska banker ta så mycket risker? Och frågan är då när de tar risker och det inte går så bra. Varför ska vi då skattebetalare betala? Och kan man ha bonusar? Men det kommer vi inte in på här lite grann. Men frågan är då, ska banker hålla på med det de gör? Eller är det så att viss bankverksamhet ska separeras från den andra? Det tycker jag är huvudfrågan. Sen vet jag att Ulla kommer att gå igenom lite grann varför vi har hamnat i det här. Och hon ska ju inte bara få stå där och prata och ge den synen som finns i rapporten. Utan vi ska också ställa frågor. Och då har vi ju Lennart Hjalmarsson från nationalekonomi och den teoretiska sidan som också tittar mycket på banker. Och se om bankerna är effektiva. Och Evert Karlsson gjort mycket inom finanssektorn och en hel del här på skolan också. Och han har nog ett och annat att säga också. Så de här kommer att ställa frågor, jag kommer ställa frågor och framförallt så ska jag frågor ställas från auditoriet. Än en gång välkommen hit och du får, vad sa vi, 20 minuter. Men somna någon så måste du sluta. Då är jäkla får jag problem. Jag ska heja på dig. Tackar för möjligheten att få komma hit. Jag tänkte så här att om man ska prata om finanskrisen, vad man kan göra inom finansiell reglering, eftersom den rapport vi har tagit fram handlar ju bland annat om hur man kan dela banker, eller att man borde dela bankerna framförallt. Men den handlar ju också om andra delar av finansiell reglering, så jag tänkte att först är en väldigt kort analys om bakgrunden och sen tänkte jag gå in på de olika förslagen i den här rapporten. Men det, precis som sades här från Teds sida, tänkte jag framförallt prata om vårt förslag om att dela bankerna. Så. Och jag hoppas på en diskussion och jag hoppas på synpunkter och så vidare. För det är ju självklart att vi vill utveckla förslag som hela tiden utvecklas så att säga. Som kan bli bättre såklart. Och därför är ett sånt här forum väldigt, väldigt bra. För egen del inte minst, men jag tror också för hela debatten att vi möts och diskuterar tillsammans. Man borde ju vara klokare tillsammans, eller hur? Den här finanskrisen då som var den största sedan 30-talet visade ju på brister i det kapitalistiska systemet. Men framförallt menar vi då på att den här tesen om att effektiva marknader klarar sig bäst utan statlig reglering inte riktigt håller mot verkligheten. Och jag menar på att det är egentligen ett bristande politiskt ansvarstagande som ligger bakom det. Men den grundläggande orsaken till den här finanskrisen, precis som på 30-talet, sa vi från Vänsterpartiets sida i tidigt skeende, berodde egentligen på växande inkomstskillnader. Det gör ju också att man får en gruppering i samhället som tjänar väldigt mycket pengar, som behöver avsättning för sitt kapital, och så får man en annan grupp i samhället som inte hänger med i den här utvecklingen och därmed behöver skuldsätta sig. För ett tag sedan då, i höstas, så kom ju IMF med en rapport som är skriven av Kumhoff och Rensier, tror jag det uttalas, som också kom fram till samma slutsatser. De har ju framförallt då tittat på USA, där man då har sett kraftigt stigande inkomstskillnader. En medianinkomsten för en manlig löntagare har ju legat still i USA mellan 1965 och år 2005, det vill säga i 40 år. Samtidigt som de rikaste 10% fått 75% i högre inkomst då under den tiden. Det här leder ju då till att en stor grupp då fick lånefinansiera sin konsumtion för att kunna hänga med, medan den här rikaste tiondelen av befolkningen behövde avsättning och därmed började köpa olika former av finansiella tjänster.
De här rapportförfattarna kom också fram till att prisbubblor och avregleringar blir en följd då av den här långvariga trenden av växande inkomstskillnader. Det är inte bara i USA man har haft den här inkomstutvecklingen. Vi kan se det i Tyskland. Där har ju reallönen för en arbetare legat still mellan 95 och år 2005. I Sverige så har vi självklart haft en realinkomstutveckling. Även löntagare och arbetare så att säga. Men vi ser ändå att det har dragits isär samhället. Och OECD kom för tid sedan med en rapport som sa att Sverige har bland de kraftigt växande, de mest växande inkomstskillnaderna. 1% äger 40% av kapitalet i Sverige. Vi har inkomstskillnader som är i nivå med de var efter andra världskriget. Vi har 1 miljon svenskar som lever på 10 682 kronor eller mindre i månaden. Och Claes Eklund, en världskänd ekonom, var med i en artikel i Dagens Samhälle för en tid sedan. Där han också pekade på att bilden av Sverige håller på att förändras. Alltså det ser inte ut som en rödbeta längre i Sverige. Det vill säga att vi har en väldigt stor medelklass och sen har vi en liten ekonomisk elit och en grupp med väldigt låga inkomster. Utan den här stora medelklassen håller på faktiskt på att krymper. Och vi får mer av en morotsliknande inkomstutveckling. Det är intressant och behöver diskuteras med jag på. För att det påverkar ju allt vi jobbar med politiskt. För Sverige mår bra av att ha en stor medelklass såklart. Men så där menar vi är liksom själva bakgrunden då till varför vi har fått den här finanskrisen. Och vi har ju då lagt fram en rad olika förslag. En del av dem är ju på väg att förverkligas redan. Bland annat i EU men också inom andra internationella institutioner. Men det vi menar då, det man inte har tagit tag i, det är ju det här mest grundläggande. Hela som har gjort, som är den här bärande bjälken i den här incitamentstrukturen. Det vill säga den implicita statliga garantin. Att stater går in och garanterar bankers verksamheter. Det vill säga går en bank omkull så står skattebetalarna där och täcker förlusten. Medan banken går med vinst så förblir vinsterna privata. Och det tänkte jag då komma fram till så småningom. Men jag tänkte ta mig lite genom lite olika delar och ska visa lite bilder också. Sverige då har ju en finanssektor som har vuxit mycket, mycket kraftigt de senaste åren. Som ni ser på den här bilden, om inte jag står i vägen. Och det här är ju då den inhemska delen av finanssektorn. Skulle vi lägga till de delar som bankerna har till exempel i Baltikum och andra delar. Så skulle vi komma upp i en finanssektor som är 4,5 gånger vår BNP. Sverige har den tredje största finanssektorn i Europa idag. Det betyder ju att vi har oavsett hur strikt reglerad den här finanssektorn kommer att vara, så utgör den en hot mot den makroekonomiska stabiliteten. Och jag tycker att det är väl värt en diskussion. Är det så här vi vill att vår ekonomi ska utvecklas? Sen finns det självklart väldigt betydande och viktiga delar i ett banksystem som vi måste ha kvar och som ska fungera. Och dit har ju självklart då in- och utlån till exempel. Motivet för de statliga räddningsaktionerna är ju då att de hotar stabiliteten i hela finansiella systemet. Och vår utgångspunkt då när vi lägger fram förslag om att reglera finanssektorn, det är att om en bank är för stor för att tillåtas gå omkull, det vill säga too big to fail, då är den också just nog för stor. Och det är det liksom hela den finansiella regleringen bör ta sikte på. Idag sitter vi ju i en situation där bankerna inte bara är för stora för att tillåtas gå omkull. De är ju dessutom för stora för att kunna räddas. Och ni vet Irland, det hela banksystemet kraschade. Deras banksektor var ju 9,5 gånger deras BNP. Det ledde ju till att när de då gick in och försökte rädda delar av deras banksystem så fick de ett budgetunderskott på -30%. Så det säger ju ganska mycket om hur skört hela det här systemet är. Och vi vet här i Sverige så var, heter det, Swedbank 2 timmar från att gå omkull i den första vågen av finanskrisen. Även SEB var väldigt, väldigt illa ute. Och eftersom de här 4 storbankerna i Sverige är väldigt involverade i varann, man lånar av varann och så betyder det att om en får problem så får de också de andra problem. Så utifrån det då har vi tagit fram en rad olika förslag. En del tänker jag gå igenom lite noggrannare och en del tänker jag bara, ja, får ni läsa på själva om så att säga, vad vi tycker.
Det här med reformerad konkurrenslagstiftning, det är att vi menar att man på EU-nivå behöver se över konkurrenslagstiftningen. För idag tillåts banker bli så här stora, och det kan ju inte vara meningen i en lagstiftning. Och vi menar också att det bidrar starkt till den oligopolistiska struktur vi har på banksidan i Sverige idag. Och då menar vi att man behöver se över hela den här lagstiftningen på EU-nivå då, där man täpper till de här hålen. För det är ju så att vi i Sverige har en oligopolistisk bankstruktur, det säger Konkurrensverket och det säger även vi. Och därmed möjliggör man också väldigt, väldigt stora vinster och ett väldigt stort, ja, väldigt stora möjligheter till aktieutdelning. Och det tycker vi att man bör ändra på. Skatt på finansiella transaktioner, det känner ni igen, det är mycket som har diskuterats väldigt länge och som är på gång i EU-systemet. Man räknar med att det ska ge ungefär 57 miljarder euro i intäkter. Nästa del då, de höjda kapitaltäckningskraven, så har ni säkert läst om Basel 3 som säger att man ska ha mellan 7 och 9,5% i kärnprimärkapital. Vi i Sverige har ju kommit överens över alla partigränser att vi ska gå längre än Basel 3. Och där har vi ju landat då i tillsammans på 10% i ett första steg och 12% i ett andra steg. Vi tycker egentligen att man borde ha gått längre, men vi har ställt oss bakom det här förslaget. Och vad vi menar med att man borde ha gått längre, det är att vi tycker egentligen att man borde ha hamnat ungefär på 20%. Och vad bygger vi det på? Jo, vi har tittat på vad som hände i USA och tagit del också av IMFs rapporter därifrån. Det som hände i USA när hela finanskrisen kom där, så visade det sig att bankerna behövde 7% för att absorbera sina egna förluster. De behövde 8% till för att täcka upp hela krisen i hela det finansiella systemet, alltså de förluster som blev i följd av finanskrisen. Då behövde de 8% till i kapitaltäckning. Det var det marknaden krävde av de fyra storbankerna. Eftersom kapitaltäckningsreglerna sen i sin tur är riskviktade, det vill säga man väger dem mot vilka risker banken tar, så menar vi också på att det behövs en extra buffert för att vara på den säkra sidan. Det är inte enkelt att göra en riskbedömning. Och dessutom så är ju, heter det Basel 3, eller de tidigare Baselreglerna uppbyggda så att det är banken själv som bestämmer och bedömer vilken risk en utlåning eller någon annan placering faktiskt utgör. Det betyder att våra fyra storbanker kan låna ut pengar till samma företag och göra helt olika former av riskbedömningar och därmed också ha helt olika kapitaltäckningskrav eller kapitaltäckning i botten. Så vi i vårt förslag har ju varit egentligen då att man skulle gå så långt som till 20%, och det är utifrån hur vi har tittat på hur det då, vad som hände i USA. Vi tycker också att kapitaltäckningskraven ska vara progressiva. Det vill säga, ju större risk en bank tar i sin verksamhet, ju högre kapitaltäckningskrav borde en sådan bank ha. Jag har tagit upp stabilitetsfonden också, för den är ju någonting Sverige har gått före, kan man väl säga, och man försöker uppmana andra länder att efterlikna. Stabilitetsfonden är ju uppbyggd som så att bankerna ska betala den här fonden själva genom avgifter. I propositionen bakom, heter det stabilitetsfonden, så står det att de antingen ska stå för hela fonden själva, eller annars så står det att de ska stå i huvudsak för fondens intäkter. Nu visar det ju så att Riksrevisionen har ju gått igenom stabilitetsfonden. Och där är man väldigt, väldigt tydlig med att det är inte bankerna som står för avgifterna till stabilitetsfonden. Bankerna betalar ungefär 3,5 miljarder i avgift per år till stabilitetsfonden. Men skattebetalarna var där i början och stoppade in 15 miljarder. För att det skulle finnas en grundplåt ifall finanskrisen skulle komma fortare än den här fonden skulle vara uppbyggd. Man räknar med att fonden ska vara helt klar år 2025. Den ska vara då 2,5% av BNP och innehålla ungefär 156 miljarder kronor. Vi menar på att det inte är klokt att koppla fondens storlek i förhållande till BNP, eftersom, ja, ni förstår ju att finanssektorn har vuxit och även, heter det, BNP utvecklas ju olika. Och skulle man ha gjort en sån här fond efter 90-talskrisen, om man då hade sagt att den skulle vara 2,5%, så hade den år 2000 faktiskt bara motsvarat 1,2% av banksektorns tillgångar. Och år 2010 motsvarat 0,8% av banksektorns tillgångar.
Och därför menar vi att stabilitetsfonden borde vara annorlunda uppbyggd. Det är ju så att bankerna då inte heller står för intäkterna till fonden i den utsträckning det är sagt. Eftersom de nu, när den här fonden är helt uppbyggd, kommer att ha stått för 48% av fondens intäkter, inklusive räntor. Räknar man bort räntorna så kommer bankerna bara ha stått för en tredjedel av fondens intäkter. Dels så skulle ju den här fonden då stå för 2,5%. Vi menar på att det är problematiskt i sig, eftersom den förra finanskrisen så kostade ungefär 3-4% av BNP. Och sen dess, så såg ni ju tidigare, så har ju finanssektorn växt mycket kraftigt. Jag tycker också att det är värt att problematisera det kring stabilitetsfonden. Så tillvida, visst, det är bra att bankerna betalar en del av den subvention de får genom den implicita garantin. Den är ju på 30 miljarder kronor per år. Här får bankerna betala då 3,5 miljard till den här fonden som tack för den garantin, skulle man kunna säga. Men vi menar på att det här problemet med moral hazard fortfarande finns kvar. I att man bygger upp en fond någonstans som alla är med och finansierar, så är det ändå någon annan som betalar förlusterna i slutändan. Och då upprätthålls det här beteendet. Och därmed har jag lite ambivalens, kan jag säga, till den här fonden. Jag ser fördelar med den. Tycker att det är rimligt att man betalar för den garanti man får. Men samtidigt så ser jag också att det kan upprätthålla ett beteende som inte är sunt. Så det får ni gärna komma med synpunkter och diskutera. Sen la jag in Värna Sparbankerna, eftersom det är någonting vi jobbar med. Och bara lite kort, det vi då föreslår det är att man ska underlätta bildandet av nya lokala banker. Vi har föreslagit också någonting som heter egenkapitalbevis för sparbanker. Det har man i Norge. Det vill säga att man ska kunna bli delägare i en lokal sparbank. En form av aktie. Det kan vi gå in vidare på sen. Men jag tycker också att det är viktigt med sparbanker utifrån det perspektiv att sparbankerna har ju lokalsamhället som utgångspunkt och drivkraft för sin verksamhet. Och när det var finanskrisen i det första skedet så reste jag runt väldigt mycket i landet. Och jag åkte till orter som drabbades väldigt, väldigt hårt av företagsnedläggning och indragningar. Och i det så på de orter där det fanns en sparbank så värnades företagen. Sparbanken såg till att de hade sina lån kvar, att de hade sin checkräkning och hela det där. Medan där de stora affärsbankerna enbart fanns så fick företagen problem. Det blev liksom ett mönster under den här resan jag då gjorde. Sen har vi de här då med derivatinstrumenten som vi tycker ska ske på marknadsplatser, på auktoriserade marknadsplatser. All handel alltså. Och vi vill förbjuda så kallad nakenblankning. Det vill säga att man ska inte få spekulera i tillgångars nedgång som man själv inte äger eller ens har tecknat avtal av att äga eller låna. Vi menar på att den här statliga implicita garantin som finns, det är den som är den bärande bjälken i hela den här incitamentstrukturen som gör att bankerna tar väldigt, väldigt stor risk. När man i Storbritannien tvingades gå in och rädda delar av bankverksamheten, eller ibland till och med hela banker, så visade det sig vara väldigt, väldigt svårt att rädda enbart det som kallas som samhällsviktiga delar. Man tillsatte då en statlig utredning som fick förkortningen ICB. Som så småningom kom fram till ett förslag som heter ringfencing, det vill säga en form av bankdelning. Den här utredningen tittade då på bankerna för att se hur stor del av deras verksamhet var så kallad traditionell bankverksamhet. Det vill säga in- och utlåning till hushåll och småföretag eller medelstora företag. Och man kom fram till att det var så liten andel av bankernas verksamhet som till 1-2/6. 4-5/6 var så kallad investmentverksamhet. Skulle man översätta det till svenska, ta de brittiska siffrorna och sätta in i den svenska finanssektorn. Det kan man inte göra, men för att ändå ge någon form av pengar här vad det handlar om. Så handlar det om 10-13 000 miljarder kronor i omsättning. Det är enorma belopp, och även om den svenska investmentverksamheten bara skulle vara hälften så stor, så är det ändå mellan 5-7 000 miljarder kronor vi pratar om. Nu ska Riksbanken räkna på det här och titta på det här, hur stor den investmentverksamheten är av den svenska banksystemet eller den svenska finanssektorn. Och det är på initiativ av oss i Vänsterpartiet.
Vad man också gjorde då i den här Storbritanniens centralbank gjorde, det var att titta på vad den här implicita garantin har betytt för det brittiska bankväsendet. Och då såg man att den var så pass stor som 50 miljarder pund från fem storbankerna. Och det motsvarade hela banksektorns vinst, alltså hela brittiska banksektorns vinst året före finanskrisen. Det är enorma summor. Tänk en subvention på 50 miljarder pund. Då har också Riksbanken räknat ut vad den implicita garantin för svenska banker betyder. Det har de också gjort på initiativ av oss. Och kommer fram till att det är 30 miljarder kronor per år. Mellan år 2002 och 2010. Det vill säga att de svenska storbankernas lån subventioneras. Alltså de får lägre ränta på sina lån. För att deras långivare i sin tur vet att svenska staten står bakom ryggen på affärsbankerna. Och garanterar deras verksamhet. Där, dessutom så blir de ju mindre granskade. Om man då betänker att det här ger ju storbankerna en konkurrensfördel så tillvida att de får ju billigare lån, kan därmed också bredda sin verksamhet, ta större risk eftersom de har mer kapital tillgängligt, så snedvrids ju hela konkurrensen på bankmarknaden. Det är ju till och med så att de här aktierna till de här affärsbankerna får ju en konkurrensfördel på ett sätt som inte andra bankers aktier får. Så vi menar på att den här implicita garantin, den är ju inte riktigt smakläns om den enbart skulle täcka liksom de samhällsviktiga delarna av banksystemet. Eftersom det är en privat näringsverksamhet så borde ju också den liksom förbli privat. Men om det är så att den här implicita garantin dessutom leder till att vi är med och subventionerar deras spekulation och tar alltså en ökad risk på grund av att vi finns där bakom, då tycker vi att det egentligen blir direkt osmakligt. Vi menar också att den här heter det, implicita garantin då, leder till intressekonflikter. Det vill säga bankerna får ju mer egna pengar. De har sina kunder som de så i sin tur liksom ska göra placeringar för. Och sen har de liksom egna pengar att placera för egen räkning. Och därför menar vi också på att det är bra att dela på de olika bankverksamheterna. Så det är väl liksom våra argument bakom en bankdelning så här i huvudsak. Det vill säga vi tycker att privat näringsverksamhet ska vara privat. Vi menar på att det inte är rimligt att staten ska subventionera eller garantera privat näringsverksamhet. Vi menar att det som är samhällsviktigt, det vill säga in- och utlåning till hushåll och företag så att vi får bra och nyttiga investeringar, det ska liksom värnas från samhällets sida. Och därför ser vi också då en bankdelning heter det, som en bra modell. Det skulle också vara lättare då att se liksom hur bankerna agerar och hur deras balansräkningar faktiskt ser ut. För idag är det väldigt, väldigt komplicerat och svårt att gå igenom. Och ingen riktigt vet faktiskt, skulle jag kunna säga, utanför de som äger de här bankerna i styrelsen, hur de här balansräkningarna faktiskt ser ut. Så vi ser flera fördelar med det. Sen förstår vi att det finns svårigheter i det. Var ska man dra gränserna? Vad ska ligga vad? Men vi tycker att det är värt att titta på det och ha en sån här debatt. Och den pågår ju också internationellt väldigt, väldigt mycket. Så vi hoppas att den debatten också ska komma här hemma i allt större utsträckning. Så tackar jag. Tackar vi för det. Och någon av Lennart Elevet som... Känner sig månade? Ja. Jag tycker det här är en intressant frågeställning. Men den här skatten på de här finansiella transaktionerna. Skatten på finansiella transaktioner. Är det, vad finns det för stöd för att det här ska egentligen vara något positivt? Det finns ju liksom typiskt sett ingen forskning som i alla fall visar att det är något positivt med detta, utan snarare förstår man ju ganska lätt att det finns en massa negativa effekter med det här. Det är väl egentligen en fråga. Sen är jag inte riktigt säker på vad som menas med progressiva kapitaltäckningskrav. Du skulle säga att
Egentligen så är det ju redan det idag, för att, såvida inte du menar att bara storleken på banken, alltså inte risken som du sa, den ska ta och göra att kapitaltäckningsgraden ska öka. Och sen är jag inte riktigt säker på om, vill ni ta bort garantin helt och hållet? För ni har pratat om att det är så mycket negativa saker med det här, men det är oklart om ni verkligen vill ta bort garantin, eller den ska vara kvar, men den ska vara bättre i någon annan mening. Och framförallt den här uppdelningen, det är ju så oerhört svårt att dra de här gränserna, och vi har ju haft detta genom åren. I USA har det funnits i flera tillfällen, och det här har ju nästan utan undantag arbitrerats bort på olika sätt och lett till en massa utav distorsioner i marknaden, vilket då har inneburit att man till slut funnit det lika bra att ta bort det. Det var väl egentligen de frågorna jag hade till dig. Ska jag svara på en gång eller? Ja, gör det. Okej. Okay. Så kommer folk igång. Så blir ni uppvärmda också, eller hur? Frågorna då, jag tänkte ta dem en efter en här. Frågan om det finns någon forskning på det här med skatt på finansiella transaktioner, om det skulle liksom vara bra eller inte. Jag ser det som så att en skatt på finansiella transaktioner kan vara ett sätt att bidra till att man får mer långsiktiga och mer samhällsnyttiga investeringar. Det vill säga att det kanske kan kosta lite att hålla på att flytta pengarna väldigt, väldigt ofta på det sätt som görs idag. Att man kanske kan få andra handelsmönster. Men jag menar också att det är ett sätt att få intäkter, eftersom vi vet att finanssektorn, den här finanskrisen, har kostat multum. Och det är ju inte den första finanskrisen vi har nu. Och då menar vi att det är rimligt att faktiskt den här finanssektorn också med och bidrar till en del av de kostnader som faktiskt uppstår. Och det kan ju vara kostnader i form av till exempel arbetslöshet. Ni ser hur det ser ut runt om i Europa. Men det kan ju också vara andra kostnader ett samhälle får på grund av den här spekulativa verksamheten. Det här med då med progressiva kapitaltäckningskrav, det vi menar på är att om en bank är systemviktig, anses vara systemviktig. Jag vet att det kan vara svårt att säga i förväg många gånger om den banken just i det skeendet är systemviktig. Men det finns ändå vissa banker, och i Sverige är väl rätt tydligt i alla fall, att en del är systemviktiga. Och därmed ska man av bara den anledningen ha ett högre krav på kapitaltäckning på de bankerna. Det är så vi tänker. Den här då garantin, den här implicita garantin, det vill säga att man ska garantera bankernas verksamhet, den finns ju i så gott som alla länder i väst, skulle jag vilja påstå. Och den leder ju då, som menar jag, till ett ökat risktagande och en moral hazard och en subvention av deras verksamhet. Jag vill försöka göra den implicita garantin så liten som någonsin går. Helst skulle jag väl inte ha den alls, men det får man väl liksom se var gränsen kan gå. Däremot så finns det ju en insättningsgaranti. Det tycker jag egentligen också man skulle faktiskt kunna diskutera, men den tycker jag är mer rimlig så att säga. Jag skulle vilja påstå att när man började med insättningsgarantin, jag tror det var på 40-talet va, så ändrar man, tror jag, också lite beteende i banksektorn. För då gick ju samhället helt plötsligt in och sa att ja, men ni behöver inte garantera riktigt era egna kunders insättningar, för det gör staten. Det finns ett problem med det, menar jag på. Men jag tycker ändå att i det här läget vi befinner oss i, att det är rimligt att vi har en insättningsgaranti. Och sen vilken gräns den ska vara på, det kan man ju diskutera. Men den implicita garantin, det är den som är det stora, stora problemet, menar vi. Sen då är det här med svårt att dra gränser vad liksom ska vara i traditionell in- och utlåning och vad som då ska betraktas som investmentverksamhet. Det ser jag också. Men samtidigt så ser jag ju att vi har en finanssektor som är omsluter 4,5 gånger vår BNP. Jag ser en väldigt, väldigt stor risk i det. Och väldigt, väldigt stora svårigheter i det. Och då menar jag att även om det finns svårigheter om var man ska sätta en gräns, så måste man, tycker jag, göra försök att sätta sådana gränser. Sen kan det ju visa att en gräns man sätter i första skedet i en lagstiftning eller på olika sätt då från Finansinspektionen, när de sen får gå vidare, kanske man får ändra på. Jag tycker att det är värt ett försök. Det finns mycket som är svårt i livet och mycket som är svårt i politiken och mycket som är svårt i att reglera finanssektorn. Men jag tycker att det är väl värt ett försök, och det finns ju också andra utredningar som tittar på det här, och debatten pågår ju internationellt. Så jag tycker att
ja, jag tycker att det är väl värt ett försök. För jag ser problem idag och vi ser väl hela den här finanskrisen vad den faktiskt har orsakat. Och vad det har inneburit när då till exempel Irland har 30-procentiga budgetunderskott helt plötsligt. För att de har gått in och räddat sin banksektor. Och jag kan tänka mig vad vi skulle få om våran banksektor gick omkull. Så, men jag erkänner att visst det finns problem. Men vi har väl också en hel del kunnigt folk som bör kunna titta vidare på frågan. Vi har ju en erfarenhet i det här landet. Precis. Från 1992. Precis. Och just den krisen, då fanns det faktiskt ingen insättargaranti. Ja. Implicit trodde nog alla att, att den fanns. Eller man trodde, indirekt man trodde att den fanns, men den fanns faktiskt inte. Det fanns inte heller den tron eller den garantin för bankerna som sen kom, alltså att med bankgaranti allmänt och så. Så att även utan det så är bankverksamhet riskfylld. Så det får vi inte glömma, tror jag. Så är det ju. Är det så här att du säger att det hade varit bättre om vi inte hade haft en så? Hade varit jättebra då om alla svenska banker som idag eller ägs så kallade svenska banker, om de hade varit utländska istället? Vi hade bara haft schweiziska bankirer här. Då hade vi inte haft någon behov för den här implicita garantin, utan då hade gnomerna de fixat detta i Zürich istället. Det är ju ett förslag. Det andra är, tycker jag, det här med när du säger investmentverksamhet. Vi har haft en, du refererar till bankkrisen 1990. I all väsentligt är det så att när svenska banker får problem, då är det fastigheter det är problemet. Och det är den där utlåningen till svenska privatpersoner som var huvudlös i slutet på 80-talet och början på 90-talet. Det har aldrig haft något problem än så länge i någon omfattning med bankernas så kallade investmentverksamhet. Utan det är alla de här små sparbankerna som du värnar om som gjorde tokig kreditgivning egentligen, och på andra banker också. Så att det är egentligen utlåningsverksamheten som borde, om man följer din argumentation, den borde läggas i en speciell låda och helst så långt bort från Sverige som möjligt. Mest de stora bankerna som Det är lite svårt att se i pappret här vad som är EU-problem så att säga, generella, och vad som är svenska problem. Jag tror inte att de svenska aktieägarna uppfattar den här implicita garantin som så där väldigt värdefull. När man ser på de kapitalförluster som de har gjort här, till exempel Sparbanksstiftelsen och så vidare under senare år. För att tala om Carnegie och Hockeybank. Jag har ju hört Mervyn King, chef för Bank of England, övertygande argumentera för den här ringfencingen. Och som Ever sa här, jag funderar på vad är detta något relevant för Sverige, eller så att det är mer relevant för andra länder alltså. Sen när det gäller, som nationalekonom så är man ju alltid ute efter konsistens i resonemang och sånt. Och när, i ditt papper här så går det ut på att minimera skattebetalarnas risk i första läget. Men sen så vill du ha ett utökat statligt ägande av banker. Det innebär ju att du igen ökar skattebetalarnas risk. Hur går det ihop så att säga? Det är det ena. Du är en andra sån här konsistensproblem. Du är mot lönesänkningar, men du är för devalvering som är ett sätt att sänka lönen. Du är mot risktagande, men du är väldigt för en expansiv ekonomisk politik och så. Det är den typen av inkonsistenser i pappret som man tänker på som mer akademisk synvinkel. När det gäller effektivitet, det finns olika effektivitetsbegrepp, men det vi normalt menar med effektivitet på finansiella marknader, det är ju en hög likviditet. Liten spread mellan köp- och säljkurser och så vidare, en låg volatilitet kanske. Och de här förslagen att förbjuda blankning, att förbjuda automatic trading, Tobin-skatt också, sannolikt leder ju till en lägre likviditet på marknaden och en försämrad effektivitet med den normala effektivitetsbegrepp som vi har i finans i alla fall. En annan sak i produktionsteorin har ett annat effektivitetsbegrepp, men det ska vi inte gå in på här. Ja, jag kan vänta med, eller ta detta först. Det räcker ett tag. Ja. Jag försöker
Alltså, så, som jag ser det så, om man har högre kapitaltäckningskrav på en bank så kan banken kräva, eller bankens ägare därmed också ha lägre vinstkrav på sin bank, eftersom det finns en trygghet i att det finns ett eget kapital i grund och botten. Så jag menar att även högre kapitaltäckningskrav är att skapa en tryggare och sundare banksektor. Jag skulle vilja säga att en sparbank inte omfattas av den implicita statliga garantin, för den är inte tillräckligt stor. Och jag tror på att det heter en sparbank som har lokalsamhället som princip gör andra former av bedömningar och inte tar lika mycket risk. Sen finns det en historia på ett annat sätt. För tittar man på sparbankerna så levde de upp till de nya kapitaltäckningskraven innan de ens hade kommit. Och de har också en ganska sund hållning överlag. Så. Sen så sa jag tycker att det är ett problem att staten subventionerar privat näringsverksamhet med 30 miljarder kronor per år. Jag tycker faktiskt det. Jag tycker inte om att man snedvrider konkurrensen på en marknad på det sättet. Och jag tycker att privat näringsverksamhet ska vara privat. Och jag tycker inte att skattebetalarna ska behöva garantera en sådan verksamhet. Så jag tycker att det finns liksom flera anledningar till att ifrågasätta den implicita statliga garantin. Sen menar jag fortfarande att jag tycker att det är ett problem att vi har en så stor finanssektor. Att den är liksom, det blir, oavsett hur bra vi lyckas reglera finanssektorn, så utgör den ett hot mot vår makroekonomiska stabilitet. Och jag brukar likna finansiell reglering lite med doping inom idrottsvärlden. Vi politiker hinner inte med. Det händer så mycket på finansmarknaden så att vi hinner liksom inte med att reglera finanssektorn på det sätt som skulle behövas. Tittar vi på vad som har hänt under 2000-talet så kan man säga att de här kreditderivatinstrumenten som har kommit väldigt, väldigt starkt. De omslöt 12 000 miljarder dollar år 2005. Medan den samlade aktiemarknaden då var 40 000 miljarder dollar. Det säger någonting hur viktningen har skiftat på finansmarknaden, tycker jag. Och sen så kan man ju då diskutera, du säger att vi vill förbjuda nakenblankning och att man då får minskat likviditet. Jag tycker att det också handlar om vad man använder pengarna till. Jag tycker till exempel att det inte är sunt idag som när stora hedgefonder blockerar Greklands skuldnedskrivning för att de har en så kallad, hedgefonderna har en credit default swap. Så alltså de har försäkrat sig mot en avskrivning och tjänar mer pengar på att Grekland går omkull än att de får tillbaka en del av sina pengar. Alltså jag tycker att det finns stora problem med de här nya instrumenten. Och jag tycker definitivt att det är ett problem att man kan spekulera i olika former av nedgångar. För det handlar ju alltid om nedgångar. Och jag tror att de också många gånger blir självuppfyllande. Och därmed skapar en instabil finanssektor av den anledningen. Ska vi se här. Men detta är bara påståenden alltså, för det finns ingen forskning som på något sätt styrker detta. Tvärtom. Så... Jag tycker att hela den här finanskrisen visar väl på att alla de här nya instrumenten som man hållit på att spekulera i faktiskt har bidragit väldigt kraftigt till den här krisen. Inte blankning och inte automatic trading alltså. Jag vill påstå att nakenblankning har en stor. England införde ju detta. Jag hade en av de bästa finansuppsatserna här. Det handlar om en analys av det. Du ska få den här sen. Jag har också en om automatic trading som också visar att likviditeten försämras, effektiviteten försämras. Alltså. Men jag menar på att man måste titta på vad använder man den likviditeten till och hur stor risk utgör den mot det system vi har. Jag tycker man måste väga de olika sakerna mot varandra. Och jag tror inte att nyttan överträffar det som faktiskt har skett. Alltså jag tycker att det är värt att frågasätta. Sen tror jag att man kan se nog, precis som forskning ofta är, man kan se liksom olika forskningsrapporter av olika slag så att säga. Och jag tycker att det finns ett problem med nakenblankning. Jag tycker inte att det är rimligt att man kan spekulera i andras tillgångar att de ska minska värde utan själv äga dem eller ens ha lånat dem. Men inte detta. Alltså om vi har en situation där du äger en massa tillgångar. Det var ju precis detta som var problemet med isländska banker. Det gick inte att blanka aktierna. Alla människor visste om att de höll på med saker och ting som var helt och hållet fel. Endast de som var ägare till aktierna kunde sälja dem. Hade vi tillåtit en blankning på isländska bankaktier, så lovar jag att den här isländska krisen hade aldrig skett.
de här isländska bankerna hade liksom pressats ner deras aktiekurser så tidigt så att de inte hade kunnat ställa till med de här tokigheterna. Det är precis blankning som möjliggör garantin för de personer som inte äger en tillgång att uttrycka sin åsikt om vad en tillgång kan vara värd. Annars är det ju bara den interna herrklubben som redan äger tillgångarna som kan ge uttryck för vad tillgångar borde vara värda. Det är liksom en helt annan fråga också. Mm. De här, du tror inte, redan idag har vi sett att kapitaltäckningskraven har stigit. Och vi noterar också att spreaden, alltså skillnaden mellan bankernas in- och utlåningsräntor har nu gått upp. Mm. Det är ju uppenbart så att om vi lägger på ökade kostnader i form av ökade kapitaltäckningskrav så kommer bankerna, givet att aktieägarna ska ha något sån här samma avkastningskrav, så kommer de naturligtvis transportera de kostnaderna till konsumenterna. Mm. Alltså det är ju vi som får betala det här. Det var ju vi som hade förmånen av de väldigt billiga lånen tidigare. Det var inte så att bankcheferna gick iväg med en massa bonusar och sådär, utan det var vi konsumenter som fick lägre lånekostnader. Och på samma sätt när vi ökar kapitaltäckningskraven så är det vi konsumenter som kommer att betala de här. Det finns ingen annan som kan betala det. Det är många grejer samtidigt. Och jag glömde svara dessutom på ett påstående tidigare. Och det var att jag skulle förorda devalvering. Det skulle jag väl säga att det gör nog ingen politiskt, för det är väldigt kostsamt och smärtsamt. Men däremot menar jag att den intern devalvering som pågår i många länder nu i EMU-systemet är mer smärtsam. Och jag skulle vilja påstå att har man en centralbank bakom ryggen så tror jag att det skulle lugna stora delar av det omskeende som nu finns inom EMU-systemet. Och jag skulle vilja säga att just bristen på centralbank bakom Spanien, Portugal och de länderna gör faktiskt att de har så mycket, mycket större problem än till exempel Storbritannien, som också har en väldigt svår ekonomisk situation, men däremot har mycket lägre räntor på sina obligationer. Existensen av centralbanker har inte hindrat 40-tal kriser, finansiella kriser sen. Nej, men däremot kan det lugna marknader. Om en marknad vet att det finns en centralbank där bakom som är last resort, då tror jag också att det får faktiskt en påverkan på hela marknaden. Men vet marknaden där att det faktiskt inte finns där, så tror jag att det också får en påverkan. Tittar man och jämför olika statsskulder och olika budgetunderskott så ser man ett ganska tydligt mönster om att de länder som har en centralbank bakom ryggen också har lägre räntor på sina statsobligationer än de länder som inte har. Så jag tror att det finns en ganska tydlig koppling på det sättet. Det var en ganska stor bank, tror jag. En ganska stor bank, ja. 92 så hade vi höga räntor. Så är det ju. Och då förde den en idiotisk försvara kronan istället. Det var inte eller näringslivet kanske. Nej. Det har i alla fall inte förhindrat ränteuppgångar i det förflutna. Alltså. Nej, räntor det spelar väl ändå någon form av risk. Och det är väl i och för sig på ett sätt sunt. Så det är inte det jag frågasätter. Men jag menar på att ha en centralbank ändå skapar en trygghet. Nu måste jag säga, alltså, hela den här implicita garantin som är då 30 miljarder kronor per år, det är hälften av bankernas vinster. Det vill säga, hälften av bankernas vinster kommer genom att skattebetalarna finns som garanter bakom bankägarnas ryggar. Jag tycker inte det är rimligt. Jag tycker inte heller att det är sunt att man har så höga avkastningskrav som till exempel 15-20% när vi kanske har en tillväxt på 3-4% per år. Det var också lite högt. Just nu är han mycket lägre. Alltså det blir något väldigt stort glapp däremellan som skapar instabilitet, tycker jag, i hela samhället då. Jag har säkert missat någonting igen. Jag skriver utlåning 2 gånger. Jo, det här med Island då. Alltså jag tror att det skulle vi kunna diskutera väldigt, väldigt länge. För det som skedde, dels när man delade upp bankerna mellan sig i olika former av familjer på Island. Dels hur man faktiskt bara lät, heter det, bankerna vara. Dels att man tog alla lån i euron, dels att de är kopplade till inflationen. Alltså det finns hur mycket som helst i det där systemet som man skulle behöva diskutera vidare. Så den diskussionen kanske vi inte ska ta riktigt nu. Du anser att spekulation var någonting felaktigt eller fult? Eller? Man får det intrycket på pappret här.
Jag tycker att man ska titta på vad det får för konsekvenser. Jag tycker att det är jätteviktigt att vi får till stånd samhällsnyttiga investeringar. Att företag får tillgång till krediter, att de kan investera så att vi kan skapa arbetstillfällen som kan utveckla nya produkter och tjänster och så vidare. Men det pågår också, menar jag, en skadlig spekulation. Och det är den som vi behöver titta på och se vad vi kan, behöver göra och hur vi behöver reglera den. Och då tror jag att en delning av bankverksamheten kan vara ett sätt att skydda samhället och skattebetalarna. Det blir tydligare, det blir genomskinligare i hela systemet. Idag tar det väl typ, jag tror Anders Borg någon gång sa att det tog 55 personer 3 månader går igenom en balansräkning för en stor bank. Det säger något, tycker jag, om de risker som kan finnas i systemet. För stora banker? För stora banker. Men spekulation, som jag tolkat det, så var det inte spekulation med egna medel utan med andras pengar. Precis. Det är väl mest där vi tycker att det är. Och då gäller det att veta när det handlar om andras pengar. Eller egna. Men jag menar så här också, att om man vet att någon annan betalar en spekulation så tror jag att man blir mindre rädd om den andres pengar än vad man är om sina egna. Och därmed menar jag att man får ett annat beteende, och det är det jag vill komma åt. Nu har vi ungefär en kvart kvar, så vi kan öppna samla upp så att Ulla får lite fler frågor. En del oklarheter som troligen beror på mig och inte på dig, men en sak, du framställer den här subventioneringen i Sverige, banker eller finanssystem. Mycket dramatiskt, men det finns risk att någon skulle tro att det är en riktig subvention. Det egentligen är det ett lån som man betalar tillbaka. Om man tar hela den här utlåningsprocessen för att rädda banken då under den förra krisen, så fick staten praktiskt taget allt tillbaka. För att man tar andelar i de här bankerna, det är en sak. En annan kommentar är till Evert. Jag håller med dig när du sa om blankning, om det gäller aktier och så vidare. Men glöm inte att det finns något som heter credit default swaps. Mm. Och där finns det också en aspekt av nakenhet. Nämligen, du köper och säljer de här så kallade försäkringarna utan att de är utsatta överhuvudtaget för någon risk. Och det är en ren spekulation, och det är, som du vet, i de flesta länder förbjudet. Och en tredje kommentar, det är det du talar om. Jag förstår att du har den kanske rätta inställningen när det är rättvisa. Du säger att det är inkomstfördelningen som ligger bakom den här krisen, och så säger du, det är de fattiga som måste låna. Vem är det som har lånat mest? Banken, finansen, sidan. Det heter leverage, som du vet, och som alla vet. Så jag tror att den här aspekten om, visst finns det stora problem när det gäller inkomstfördelningen internationellt, men den direkta kopplingen till finanskrisen verkar för mig lite affläxen. Och sista kommentar. När man läser den här skriften som jag fick av Johan att läsa, så det är lite oklart. När är det du talar om Sverige och när är det du talar om den globala finansiella systemet? Du har exempel från USA. Sen uppger du beloppen för det stora finansiella systemet, så stor den i en proportion till England, och så halverar du det. Jag skulle tro att det som vi alla behöver, det är en genomlysning av det svenska finansiella systemet som det gjordes i USA under de senaste, säg, 2 åren. Hur ser det här svenska banksystemet ut? En del säger att den är stabil, har inga problem. Annars än om det sipprar över från utlandet. En del säger att det inte alls sant. Det finns hedgefonder, det finns repomarknad, och en del finansinstitut lånar på kort sikt.
Det är inte bara insättningar, men man finansierar sina investeringar. Men, det är lite för lite information i din papper om detta. Hur är det med banksystemet i Sverige egentligen ser ut? Och, å andra sidan, om jag får också snuta lite ideologiskt. Utvecklingen av det finansiella systemet sen, så att säga, under 2000-talet och kanske även lite tidigare. Jag vet en del av problemen, det är den totalt den kolossala kreditexpansionen. Men å andra sidan, en del länder som Kina och Indien och många andra, och även en del länder i Östeuropa, skulle inte uppleva den här långa perioden av tillväxt utan utvecklingen av det finansiella systemet och bland annat även de här derivatinstrumenten. Och sen, kom ihåg när du jämför den totala värdet av aktiemarknaden och den totala värdet av derivatinstrument. Alltså, derivatinstrument är mycket speciella, va? Det är nettovärdet är noll på dem. Så det är nominella belopp du talar om, med aktierna är det annorlunda. Så det är oklarheter, kanske är jag inte tillräckligt beläst helt enkelt, men det är några av de problem med den texten. Tack så mycket. Något kan du kanske svara på. Ja, jag skulle vilja säga, det vi menar på att man bör göra med derivat är att man bör ha dem på auktoriserade marknadsplatser. Det vill säga, man ska veta vad det är för olika former av instrument och derivat och strukturerat produkt. Det är inte USA redan. Men det finns inte. Det gör det i Europa, tyvärr. Och det, även om man nu tar steg i EU så tillåter man fortfarande handel vid sidan om. Och det menar vi inte är sunt. Det skapar risker. Då i förhållande där med inkomstskillnader, det vi även IMF och faktiskt Davos-mötet nu diskuterar, det är ju liksom att när man får kraftigt ökade inkomstskillnader så får man nya mönster även på finansmarknaden. Det vill säga människor ökar sin skuldsättning för att kunna hänga med i det som sker, medan den rika delen söker nya avsättningar för sitt kapital. Och därmed får man också en finanssektor som växer. Och i mönstren av det långa skeendet som finns bakom, det är då man menar på att avregleringar och bubblor kommer, så att säga. Och det kan man kanske diskutera, men det är i alla fall den analys vi har bottnat i, och även då IMF till exempel. Den bidragande faktorn till expansionen att finansiera sektorn, det är det att de som inte har tillräckligt med slantar för att leva på dem måste låna, och då leder det. Precis. Jag undrar om det har någon stor betydelse. Det har snarare betydelse för kreditexpansionen som i sig kan vara en fara. Men det är bra. Jag tänkte sen att man skulle fokusera på det här med traditionell bankverksamhet, vad det nu innebär, för det tror jag påverkar kreditexpansionen. Men en fråga där uppe. Jag undrar lite varför du inte har sagt det jag trodde du skulle säga, men jag bara hade sett titeln på det här och inte läst att det är rapporten eller så. Alltså om bankerna är för stora och man vill komma åt det, man vill få dem att bli mindre så att de inte är för stora. Ni föreslår inte liksom någonting som känns som kanske lite mer standard konkurrenslagstiftning, att om de har för stor marknadsandel så ska de inte få fortsätta vara så stora. Kort bara då, det vi menar då att man behöver se över konkurrenslagstiftningen på EU-nivå som tillåter att man har så stora marknadsandelar. Och i början innan vi la fram förslaget om bankdelning så hade vi någon form av storleksbegränsning som ett alternativ. Men vi landade då en uppdelning av bankerna skapar en större trygghet och också ändrar riskbeteendet hos bankerna på ett annat sätt. Men att vi gärna vill se en ändring av konkurrenslagstiftningen på EU-nivå då. Och det är där vi tror den behöver göras. Sen tänkte jag bara säga kort också att vi föreslog redan hösten 2008 att man skulle tillsätta en finanskriskommitté.
som skulle stå och bestå av akademin, parterna på arbetsmarknaden och de politiska partierna, just för att gå igenom vad är det som är orsakerna till det som har skett. Vad behöver vi göra och vad behöver vi förändra? Vi fick inte gehör för det förslaget. Så småningom, 2,5 år senare, så tillsatte man ju en finanskommitté, så att säga. Men den fick inte den uppbyggnaden. Så jag tror också att det är helt nödvändigt. Ja. Och det, jag tror också att det är helt nödvändigt att gå igenom och titta hur det ser ut. Men vi har inte resurserna att göra det själva, om jag säger så. Jag förstår inte svaret. Vadå? Förlåt, jag förstod inte. Vad var anledningen till att ni föreslår det här och inte en skolinspektion? Varför tyckte ni att detta var bättre? För med heter det, vi har resonerat så här, att om man har en delning av bankerna, så tror vi att man minskar på olika sätt ett beteendemönster om man får bort olika former av subvention. Vi tror att det var mycket svårare att sätta någon form av storleksbegränsning på bankerna än att göra en delning av bankerna på så sätt. Men sen menar vi att vi gärna ser en ändring av konkurrenslagstiftningen på EU-nivå. För det är där vi tror den behöver göras. Så det försöker vi också driva samtidigt. Det låter väldigt vackert det här med små sparbanker och så vidare, men erfarenheterna, varför nu jag sa till dig, på att riskbenägenheten är väl så stor på lokal nivå, därför att där är du mera liksom customer capture än du är när det gäller stora banker, alltså, så att det är väldigt många små banker som går i konkurs i USA till exempel. Det är det ena. Det andra är ju då att, som jag sa tidigare, det intrycket är att man ska minimera statens risk, men det var snarare frågan om att optimera statens risk. Det är ju avvägningen här. Det var inte så länge sedan politikerna klagade över att bankerna tog allt för lite risker och inte var villiga med innovatörer och nyföretagande och så vidare. Och det kommer väl igen, föreställer jag mig, om några år här när risknivån har sjunkit i världsekonomin och så vidare. Så jag menar, strängare krav här, det går ju ut över någonting. Det är ju inte gratis med reglering. Det drar ju ner tillväxten i ekonomin i alla fall. Det ökar arbetslösheten. Både statligt ägda banker och privata banker. Och att statligt ägda banker dessutom är de som är mest riskbenägna. Så därmed så undrar jag lite över förslaget som ni har att man ska förstatliga en del av banksektorn. Är det de som är mest riskbenägna och gör dessutom störst risk för att gå i konkurs? Tack för hjälpen med sparbankerna där då. Behövde inte jag svara på det. En statlig bank har en stor ägare. Precis. Som garant. Precis, så är det ju. Alltså, det jag tycker kan ha varit ett problem med gemensamt ägande, det är att man har ägt utan att bestämma sig vad man vill ha ägande till och att styra det ägandet. Jag menar att man ska, om man äger någonting, så ska man också styra det man äger. Och det tycker jag att staten, det vill säga politikerna, har varit mindre bra på. Så jag menar ju på att man kan även styra en statlig bank att ta mindre risk i så fall. Och jag menar också att om vi ändå ska garantera bankernas verksamhet, som då är privat, och ta deras förluster men inte få ta del av deras vinster, då är det lite svårt för mig att förstå varför vi inte också ska ta hem vinsterna i så fall. Och därför tycker jag att det kan vara rimligt att utöka det statliga ägandet. Men de betalar skatten på vinsten? Det gör de. Men heter det, hälften av vinsten kommer ju genom subventioner då indirekt, så att säga. Men jag tänkte också på, du sa så här, att från förra bankkrisen så har vi bankerna betalat tillbaka så gott som allting. Ja, det brukar påstås det. Det finns väl inte riktigt underbyggt underlag till hela den biten. Men det jag menar på, oavsett om det är så eller inte, så menar jag att vi fortfarande inte har betalat för förra finanskrisen. För att vi har sedan dess haft en genomsnittlig arbetslöshet på 8%. Alltså någonstans i systemet betalar man när det sker någonting så heter det omvälvande i samhället. Och då får man ju kostnader då i ökade arbetslöshetsförsäkringen. Men man får också kostnader i väldigt många människor som vars förmåga och resurser inte tas tillvara. Och man kan också se att långtidsarbetslösheten har ökat kraftigt sedan den förra krisen. Det vill säga en väldigt stor grupp människor som aldrig sedan dess har kommit tillbaka och etablerat sig på arbetsmarknaden. Så det finns liksom kostnader på olika sätt, menar jag, på efter en finanskris. Betyder det att nya banker ska inte låna ut till fastigheter? Till ägare av fastigheter? För det var ju det som small.
Ja, det var ju en enorm bubbla. Men det... Och den betalar många för nu då? Så är det ju, men det hände ju någonting mer. Vi avreglerar ju lite mer. Man fick fritt föra ut pengar till exempel och vi hade en hel del ändringar. Jag tror att vi avreglerade finanssektorn mycket snabbare och mycket längre. Jag tror man skulle ha tänkt efter och tagit kanske små korta steg istället för att ta ett enormt kliv på en gång. Och det fick enorma konsekvenser. Mm. Men sen, det är alltid bra att tänka för en. Ja, precis. Conny. Tack. Jag har tre stycken frågor. Du säger den här konkurrenslagstiftningen och marknadsandelar som företag skulle göra på internationell nivå. Jag tolkar det som att de här förslagen som har den här rapporten ska genomföras i Sverige på nationell nivå oaktat vad som sker i vår omvärld. Relaterar det till vad du säger om farhågor för snedvriden konkurrens? Vad ser du på konkurrensfördelar på nationell nivå eller konkurrensnackdelar om vi genomför de här åtgärderna? Den andra frågan är, har ni på en konsekvensanalys? Det är inte ett förslag, det är flera förslag. Dels så ska ni öka med kapitaltäckningens krav till 20%. Om man säger att ni får igenom det, ni får ett kort blanche och gör allt det här. Det är 20% och sen ska vi ha en oro riskjustering som översätts med storleksfaktor och större böcker. Större bankerna har dessutom haft kapitaltäckningskrav utöver det. Hur stort vet ni inte? Samtidigt som det ska vara skatt på finansiella transaktioner och samtidigt som det ska vara någonting. Har ni på en konsekvensanalys när ni har sett vad som skulle ske med de fyra stora bankerna i termer av ökade kostnadsramar, alternativa någonting och hur mycket då det blir dyrare för konsumenten i termer av bolåneränta? Det skulle jag vilja veta. Jag vill. Och sen också så säger du sa någonting om att det är svårt att skatta när en bank är too big to fail. Och en observation man kan göra för Europa under den här krisen som var nu var att alla banker var too big to fail. Alla som var fick. Alla som sa att nu har vi problem och behöver hjälp fick. Det var väl det man nu sa när han var senast. Är det en observation eller någonting jag har gjort? Är det se om jag lyckas skriva ner alla dina frågor på en gång. Och jag lyckas inte svara så får du återkomma då. Alltså jag menar på, i den här senaste krisen då, när man lät Lehman Brothers gå omkull och så insåg man inte konsekvenserna av det. Då stärkte man hela den här implicita garantin menar jag på. För nu tror ju ingen att någonsin man vågar låta en större bank gå omkull. Och därmed så känner storbankernas eller till och med kanske mindre bankers långivare att staten finns där bakom ryggen och man kommer att subventionera och öka riskbetagande menar jag på så sätt. Jag tror man stärkte hela den implicita garantin genom det beteendet om jag säger så. Då. Och Lehman var inte ens inom systemet. Nej precis, nej så var det. Och vi hade Carnegie, det fick ju gå omkull. Men det som skiljer Sverige skulle jag vilja säga mot många av de andra länderna det är ju att vi är ju så pass sunda och friska så att om vi går in med pengar i ett bank i banken så tar vi också över ägandet. Det gör man ju inte i många andra länder och det vill man absolut inte diskutera på EU-nivå överhuvudtaget att man ska ha en sån lagstiftning eller ha sådana gemensamma förslag. Och det skiljer ju, menar jag, på också hanteringen av en bankkris. Ska vi se här. De här 20% vi har då till kapital, det är ju för systemviktiga banker, alltså storbankerna. De ska inte ha ytterligare ovanpå det så att säga. Mm. Sen då konkurrensfördelar och konkurrensnackdelar. Alltså man brukar ju säga så att man ska liksom försöka få kunderna att byta bank och sådär. Men i Sverige tycker jag att eftersom vi har en bristande konkurrens så är det väldigt svårt att som kund också kanske ta hela sitt pick och pack och gå någon annanstans. För man låses upp på många olika sätt av sin bank. Jag är också husägare. Om man får förslag på försäkringar både på bil och på hus och jag vet inte tusan allt vad det är. Och om man ska ha kreditkort och man får rabatt på det. Alltså allting liksom, man försöker ju låsa in kunden i systemet så att säga. Jag tror att man genom en sån här ändring då, man har traditionell bankverksamhet i en del. Så tror jag att man kan öka konkurrensen och därmed också minska vinsterna för de stora bankerna. Och det tror jag kan vara en fördel för vanliga bankkunder. Det vill säga, jag tror att det blir en större konkurrens på bankmarknaden i den delen. För att bara bemöta det sista, du har ju lite drygt 200 elbolag och pensionsfonder. Du är lite lata där. Jag har ingenting med price funding eller någonting att göra där. Det är ju att byta och hålla på och hoppa, det är en marginalföreteelse. Det gör inte det, det är
Nej, det är det jag säger. Men varför skulle dubbelt antal banker mot idag hjälpa när det inte funkar med 200 elbolag eller Allsjöns pensionsbolag? Men jag tror så här att de här fyra storbankerna, de är dels är det i och för sig då ett härk att ta sig igenom det. Jag tror inte att man som kund är benägen, inte vare sig på elmarknaden eller bankmarknaden, att hoppa runt och söka sig vad man kan göra. Man är inte en ekonomiskt rationell varelse på det sättet som man gärna vill få det framstå som. Men jag tror att om man har en uppdelning av in- och utlåning, så småningom att det kommer att etablera fler banker som på så vis gör att de här stora bankerna som ändå har ett stort vinstuttag genom att de tar ut högre ränta till exempel då av sina kunder, tvingas till att pressa den nivån. Och på så vis så kan även de kunder då som är kvar i de bankerna tjäna på att det blir en större konkurrens. Så jag tror att man förlängningen tjänar på ett sådant system som bankkund. Vi vill alla ha ett sådant system. Men frågan är hur vi kommer dit. Nu har vi hade inte så mycket tid där, Johan. Det var någon som sa att det är något arrangemang för hela skolan kvart över någonstans. Så vi får ha några avslutande ord. En sak är, jag vill tillbaka till det, vad är definitionen på en bank? Valutahandel som svenska banker sysslar ganska mycket med och är väl världsbäst på kronan. Handlar den? Hör det till eller ska vi släppa det? Det är ju en sån där fråga, för den är ju inte helt riskfri eller. Men de har goda marginaler för det mesta, tror jag. Alexander? Ja, jag tackar för ett några kommentarer. Du kan det här med CDS? Mycket av det du säger är ju ens sagt då, alltså på generellt på EU-nivå, USA och så vidare. Så att det är inte så kontroversiellt, ni säger ofta att vi först och vis först, men jag har hört det här i många år nu och läst det. Och du pratar om OTC-handeln. Jag tror inte imorgon efter det, det är väldigt få som går emot det där. Det var mot, men vi pratar om OTC-handeln här i Europa, att den inte vill, man vill nog. Utan vad man gör nu tror jag är att man tillåter OTC att en viss del när man straffar med högre riskvikning då. Du får betala mer regulatory capital. På såna här, för att skapa ett incitament för att gå över till de här clearingarna också. Så det finns nog. Och det här med progressiva kapitalkrav, jag tror om inte, jag vet inte säkert, men om man ser på det här Basel 3-förslaget som lades ut i december och BIS Bank of International, så tror jag att de har lagt in det här too big to fail som att du får ligga på det en extra kapitalkrav om du är too big to fail, fast man vet inte hur man ska räkna ut, det är lite svårt då. Och man vill även räkna in motpartrisk och så vidare och även psykiska buffrar, så att det kan finnas att det finns en risk att man lägger in kapital och tårta på tårta när man invåkar det, så att det kommer komma. Så att, det var bara en kommentar där. Sen det här med selling är så att man kan gå in i en CDS utan att äga CDSen. Det finns ju självklart för- och nackdelar. Den här följden är att det ger information till marknaden. Jag menar, det är ingen som går in och gör någonting för att förlora pengar. Man vill, för det finns informationssyfte i detta. Och det fanns inte lika tidigare innan CDSen. Och sen vill man förbjuda det. Det tyska parlamentet gjorde detta för ett år sedan. Men det är ju inga problem att flytta på handeln till London. Så man måste gå in globalt för att göra detta. Det är bara en kommentar. Så man måste verkligen gå in globalt för att göra det. Sen är det så att jag håller med att kreditövervapen, och det som Globic sa, att de får titta på nättare beloppet. Man tittar bara, man växer ihop, men ofta köper en bank försäkring av en annan bank och det samma bank köper samma försäkring åt den. Så man kan inte ut dem, för det är lite missvisande att prata om det. Och slutligen att visst fanns det problem med krediter och så vidare. Men rätt reglerade tror jag att de rätt reglerat och minskar volym, eller fram till reglerad volym, så kommer de bara ha mer nytta än en skada. För det var sådana med optioner. 87 vet när det satt en vana, alla sa optioner, livsfasen, men idag är det ingen som frågasätter vana optioner. Det är annars ett standardinstrument. Det är bara en kommentar. Slutligen en sak som heter OTC. Det finns faktiskt små bolag som straffas av OTC-handel. För det finns många industribolag som vill hävda sig mot räntor, oljeintäkter och så vidare.
som om de skulle vara handlade via kläderna så måste de betala en väldigt stor premie. En väldigt stor premie som tar av deras och reducerar ner deras kostnader. Och det kan slå ut mindre. För de kanske handlar via en bank, men banken, om den banken måste handla via trading house, så kommer de begära nu en mycket hög upfront-premie som gör att mindre bolag inte kan hedga sig mot marknaden på olja, metaller och så vidare. Så det finns, ja, man måste vara lite fin, man kan inte bara reglera rakt av, utan man får göra fine-tuning. Det är lite kommentarer bara. Men annars så tycker jag att det var till som jag. Bara kommentera nakenblankning, det vill man förbjuda på EU-nivå, men det vill ju inte Sverige. Men EU har ju de diskussionerna. Och precis som du säger så heter det, gör man ju så att man försöker styra över genom avgifter till att man ska vara på auktoriserade marknadsplatser, och det tycker vi är bra, så att säga. Och det är något vi har drivit i många, många år, så vi är ju glada liksom att de här stegen kommer. Så är det ju. Det som hände med när Lehman Brothers gick omkull och man fick alla de här subprime-lånen och ingen visste vem som satt på vad. Det är ju liksom en förtroendekris som är total. Och det är väl sådana förtroendekriser vi menar på att vi vill slippa framöver. Och det är därför vi också menar på att det är väldigt viktigt att veta vem som sitter på vad. Det är ingen som vill inte. Nej. Det finns inte få människor som säger att det är fel på den frågan. Att man måste öka transparens. Så det är inte en kontroversiell fråga. Problemet är att vi måste ta en del tid och reglera. Först måste man ta reda på vad som händer. Så att jag tror att du har nog ganska många bort med det här, tror jag faktiskt. Titta bara på Tea Party-rörelsen i USA och så vidare. De vill ju att bankerna skulle gå ut på det. Jag fick ihop två ytterligheter med varann. Och ingen vill ha någon ny finansiell kris. Nej, precis. Så, men den kommer ändå. Okej, tack så mycket. Tack ska ni ha.